Golfbeder är Europas ledande köpare och säljare av begagnade golfklubbor. Vi har det största utbudet av använda golfklubbor var som helst i Europa. Oavsett om du vill ha detta års senaste utgåva eller göra stora besparingar på en äldre modell. Vi har tusentals att välja mellan. Det spelar ingen roll om du är en hängiven golfare eller ny i spelet. Du kan vara säker på att vi har rätt utrustning för dig. Golfbeder är som alla andra online återförsäljare. Vår specialitet är begagnade klubbor. Alla varor är klara för snabb och bekväm leverans från vår butik nära London. Allt vi säljer levereras med 12 månaders garanti och använda klubbor kommer med en 14 dagars provperiod. Prova klubborna på din lokala golfklubb eller driving range. Om du inte är helt nöjd kan du skicka dem tillbaka för återbetalning. Om du vill sälja eller byta ut gamla klubbor kan du också göra det och vi ser till att hela processen är väldigt enkel. För mer information, vänligen tryck på knappen Sälj golfklubbor på vår hemsida. Golfbeder erbjuder mycket bra kundservice. Vårt vänliga team är redo att svara på eventuella frågor du kan ha. Oavsett om du vill köpa, sälja eller delvis byta ut din golfutrustning, Golfbeder är här för att hjälpa dig.